Vi testar tekniken. Ber om ursäkt med vissa teknikproblem. Vi provar ytterligare en gång. 1, 2, 1, 2. Eller upp tre går om 3 minuter. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i V5-ans första avdelning. Bäst inleder nummer 5, Rutbo Roffe, som tar hand om täten med nummer 6, Tingnist, på utsidan. Vi har haft galopp för nummer 3, Vargeld. Tätduon har öppnat upp en större lucka ner till klungan där tredje hästen är nummer 1, Dagslill. Kommer här i utgången av den första svängen på väg fram längre ner i tredje spår, nummer 10, Hönnbläsa. Där finns nummer 12, Bropilen, i andra spår. Samtidigt som vi har en klar ledare upp till 500 meters passering på kilometertiden, är 24,9. Det handlar om 5 Rutboroffer som har längder ner till 6 Tingnist, ytterligare mycket stor lucka till nummer 14, Ängsbläsen, 10 Hönnbläsa, invändigt ett Dagslill, det bakom 12 Bropilen och 13 Aston. Mellan hästar även nummer 7, Håksätter Svarten, som följer längre ner. Det gör även invändig nummer 15, Väschinge Mia. De har halva distansen kvar. Längre ner i fältet även 11, Todd Tabak, 9, Nordby Hugin. Mycket klar ledning där framme för nummer 5, Rutbo Roffe, som är uppe för att passera 1000 meter, och det har gått undan. 1000 meter, 1,25,1. Med 5 Rutboroffer där framme i ledningen, som har en mycket stor lucka till nummer 6, Tingnist. Det är läget det här innan den sista svängen med Rutboroffer nummer 5 där framme i en solklar ledning. Galopp för andra hästen nummer 6, Tingnist. Långt ner provar nu i vida spår 7, Håksätter Svarten. Men de har i nuläget mil fram, känns det som, till ledande nummer 5, Rutboroffer, som är fullständigt överlägsen här i utgången av den sista svängen.
Frågan är om tempot har varit för högt uppskruvat. Det är fortfarande en betryggande marginal. Det är åtminstone 40 meter ner till de som jagade bakom. 5, Rutboroffer, där framme med 100 kvar. De övriga kämpar om andra platsen för där framme. Där är klart. Jorma Kontio, 5, Rutboroffer. Rättvik under 2018. Grattis till championatet till att börja med, Jorma. Ja, tack så mycket. Vad säger du om förra året här på Rättvik? Varför gick det så bra? Ja, jättebra och så här, fina hästar och allt och det fungerar bra här. Jo, det funkade väldigt bra i det här loppet också. Vad säger du om Rutboroffe som höll 25 fart hela vägen? Ja, han öppnade bra och han första 500 jättebra. Jakob bara funderar efter sen och nu. Bara söra framåt och inte vänta. Kom. Men trodde du att hästen skulle bli trött med tanke på vilket bra tempo det var? Nej, inte trött och hästen var bara ensam och lite titta och öron och klippa. Han är så bra. Det är bra. Kommer du tillbaka någon mer i Vinnarkirken idag tror du? Ja, hoppas det gör ni. Hästen är bra och Timothy gör ni. Och... Just det, Timothy gör ni. Ja, bra. Får vi se om du kommer tillbaka. Grattis. Tack. Till Jorma Kontio alltså, som även får ta emot från Kai här alltså, vår sportchef, så fick han ta emot Körsvensk champion under 2018. Då ska vi ta en segerdefilering. Jorma Kontio som vinner med Rutboroffe alltså. Och vi fortsätter att uppvakta här i Vinnarkirken. Kai Närinen ska dela ut nästa blomma och pris.